minska där. Minska tiden där. Ja, det gör det, va? Ja, 31 så är det. Mm. Jaha, vi får ingen ny tid här då. Jo, han skriver på det. Gubben. Här uppe gör han det. Där inne. Ja, men på kortet. Nej, jag vet inte. Hej! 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 Ja, nu blir det inte lika lätt. Alltså, Nej, nu ska vi ändra hastighet mitt i alltihop. oj, oj, oj. Så att, ja. Och sen fick vi 13 på. Ja, tack. men det Och har så vi på bilen vi också. 13. Ja. Ja. Nu får vi hoppas att det här blir okej. Ja, hej då. Ska någon... Ja. Mm, 43 är du med nu? Så ska du ta en ny klocka vid 2:80. Nej, det är inte jävla. 4, 3, 2, 1, 0. Nu gör vi vad vi kan. Jaså? Jag åker slaven. En före. Oj. En före. Ja, men du får inte göra det så länge. Nej, jag vet. Nej. Du fick. Ja. Fick. Ja, nu var du efter. Efter? Ja. Jag tar en stick. Ja. Och efter. Nu är du 2 före. Så då. Närmar sig 2:30. Hinner du en till på 2? Eller ja, ta 2. Rick, nu är 2:30. Gick till när är det så? Vad ser du? Då ska jag ner till. Vad ska jag för hastighet? 35. Och det är 2:1. Nej, du ska inte ställa om nu. Nej. Är det nu? 28, 29, nu. 30, Ja. 35. Men då ska jag köra 2:1. Hur länge? Det är 2:8. Ja, jag har koll på det. Då ska vi starta en ny klocka med 2:8. Ja, Här, ta den. Måste du nolla den? ja. 60. Nolla.
där. 40, nej. Oj, här var den här jäveln. Fy fan. Måste jag ner en rikling. Så nu 50. Han hade nog inte ordning det där, så det tycker jag var så dåligt. Vadå? Att de inte hade gjort i ordning. Ja. Ja, det ligger mycket före för det. Nu då? Ja, du är 3 före. Nu var det fritt. Bra. En efter. Fritt. Mål. Oj. Oj. Jävlar, jag missade det där jävla diket igen. Jag var inte beredd på att det kom där. Skiter vi. Oj. Ja. Nej, men kör inte på grejen. Fan. Hej. Hej. 5057. Vad är det? Ja. Tack så Tack. mycket. Är det där vår tid? Ja, här har du den. Ja, så jaha, förlåt. Tack så mycket. Varsågoda. Hej då. Hej då. Hej, hej, hej. Skriv upp den, för det där kortet ska vi lämna. Ja, det hinner du på. Ta, se vad sa du? Det var 500 meter, var det? Ja, det var det. I 35. Ja, titta vad 500 meter i 35. Börja med det. 50 har du där. 51 sekunder, skriv upp 51 där. Och så tittar du på 345. Nej, 3450 klart. 3450. Jag har. Ja, det Och i 50. 405. Nej, 56 ska det bli det. Och vi hade 5-0. Vi kör lite för fort. Nej, Ja, för sakta. för sakta. Nej, vi har ju kört fort. Ja, för sakta. För sakta. Och missar vidare med dem där. Nu har vi sagt ut. Ja, då ska det vara rätt. Jag har precis sagt ut. Jaha. Har du stängt av kameran? Ja, har du stängt Nej, nej. av kameran?